Jag just det, förlåt. Ja, var det. Åh nej, nu kommer du! Ja, men matchen startar. Matchen startar, Lukas. Det är därför. Ska vi lämna oss och Lukas för? Åh, oh, då får jag en loss. Ja, men vi vet Nu har jag inte den loss. Nej, fan, det räknas som loss. Typ. Ja, vi har det. Du är där. Kolla lite där på sedan. Det är fan helvete. Jag vet inte vad det är. Vi kör det som är R23. Vi tog den på 102. RK5 är bättre. Vilken är först? RK5 som. Jaha, men det här är inte det här är liksom. Vänta, nej, den här som förlåt, Marcus. Kolla, Joel, det är vissa här att vi. Men du, ja. Är det verkligen bra? Är du säker på det? Ja, men det är det. Jag hatar då för tidigt vapen. Nej, för då liksom, jag tycker att vapen suger. Nej, jag har startat på tidiga vapen så att inte. Kill counter. Jo, det syns, men det är såhär. Det är liksom i din hand. Är det liksom, du vet att din hand sitter på vapen. Det är du lyckligt där oftast. Ja, men det är för Johan, där är min om du kollar det. Det är skitsmått. Ja, men du, man ser ju fan. Man ser knappt det. Det är ju. Jag som var på 2 i streak. Jag är 4, jag är 4, nej, 3. Det är spyr. Jag har inte blivit dödat så igen. Ja. Wow. De tar B. Jag brukar säga såhär, om det liksom är sniper någonting så står det sniper. Du brukar komma bakom det och skjuta headshotet liksom. Det är så jag får mina headshotet, för jag är så långt. Känner du någon här, Lukas? Hej Lukas, du smek mig! Jag behövde ett vapen, jag tycker det är kul. What the fuck? Men jag tror att det var bara en, men det var två stycken. Ja, det var det jag menar. Därför jag sa till dörren, jag bara, åh, ett vapen som kommer till och bara, fuck you, jag bara. Men! Tycker du? Det är ganska bra.
jag tycker det, jag tycker det är ganska normalt. Jag har satt upp kant. Nej, I can. Ja. Men du kör alltså. Du går väl roligt. Jag kommer att grina. Har ni inte den här? Ja, Matilda, what the fuck? Nice! Shit! What the fuck var det där för mun, Dali? Wipe out! Ta två stycken på sätt. Tre. Jag ska vara beredd att rerolla. Reroll 10 mer. Så vad fick jag? Jag fick reroll. Nej, just det, jag är inte ingenjör. Vad du tog den där? Nej, vi får vi. Wow, vilken pedofil. Ja, jag bytte direkt klass. Vadå, hur långt har du kommit? Vad menar du? Vad menar du, Lukas? Vadå, hur långt har du kommit på Stoppis? Jaha, ja precis. Wow! Vad fan är det? Runt 40. Men alltså, det är så sjukt lätt. Det är liksom på den där jäkla skitliga saken. Så sitter du bara i det där rummet. Så har du vunnit. Nu kan jag rerolla saker igen. Nej, men alltså det. Jaha. Ja, oh, final. Ja, men det är bara att du fixar detaljerna på för att packa punchat vapen. Och sen har du packa punchat den där konstiga Wonder Weapon-saken. Och sen här kommer det skiten, det är superlätt. Why? Åh, okej. Här då, ja. Jag kan nog tänka mig lite det. Goodbye, Eraser! Utan en gång. Joel måste få lock på det. Jag tror jag fick lock. Ja, då ska jag få lock också. Det är det, jag vet inte. Joel vet inte vad jag gör. Det känns för små väls. Jo, det gjorde jag. Jaha, vad du sa! Så här har man fått på headshots. Jag tror vi ska stå på ett mål. Jag skjuter av honom ut. Det är så jag har headshots. Det är det jag sätter på headshots. Wow. Två på gun game. Alltså, vänta, är man också på gun game? Ja, en tid. What the? Jo, är ni med den? Jag sköt dig. Ja, det är så klart, va? Så har Joel tänkt mig. Fan! Den träffar ljusstaken. Jaha, men jag tror att du fungerar. Ja. Raps, ni med raps. Jag sköt dig tre gånger eller borde vara död. Ta rap tre, ja? Va? Så att Joel stilar mig. Nej, det är super på quads. Han bara, Du, jag ska använda Tempest på att döda mig. Det kan du, men fan vad ways. Fy fan ways, han gjorde ways att sin Tempest bara på att döda Raps. Och jag fick inte ens en. Jag fick inte ens en Raps.
随分傾いたよね、あれ。ヒヤッピーはちょっとあれね、コンピューター。And they must have kept them.マジでです。だなだや。あの飲んとするね。とりあえず。ああ。ワーフ。カウルティー。フィスマルケ。え、ヒッファン、カム。おお。やだだだ。Nej, vad är det? Vad, Lukas, vad tycker du om att man kan vara i vattnet och vara supertufft av bögar? Och vara en aquahora. Man kan böga sig i vattnet och simma runt som en slyna i bikini. Jola har ju något emot vattnet. Ja. Nej, men för det är, jag kunde vara en dubbel och jag kunde vara en sån där kille också, en sån där som hittar sig upp en lös kille. Säkert mig. Jag har skött tiden. Kom igen, det här har... Vad ser du? Ja, den är där inne. Nej, jag har gjort det! You will die, Mora. Host! Follow me to the end of the rave! You wanna put it back? Put it there! Vaffa! Wow! What the first is the hit? You put the shield there. De hater. Jag vill få en lover. Nej, varför fan det? Åh, titta, de har raps. Jag vet att de har raps. Ah, nästan. Jaha, du menar... Vad har du rappt? Men... Men då... Nej, det var du. Lukas, jag skulle ha fått... Jag skulle ha fått det. Nej. Jag fick en trader, what? Är det, va? Ja, nu är det bara... Oh. Jag tror att jag har den. Åh jävlar, jag får förstöra grejen nu, boy. Nej, jag har en nubb! Jag bryr mig inte heller. De har fem stycken av meatballs. Okay, jag fick kriga till ett varandra. Jag har alltid dålig illa. Det här är illa, boys. Oh. Eller varsågod. Nej, jag gick